Knullgubb! Vi är inte värda att vinna här gamen. Hoppas vi förlorar, det gjorde vi. GG skrev den äckliga noobtanken! Förbannade p***jävel! Gasser du! Ska vi se vad svaret när jag skrev att det är en monsterkurt man behöver. Ja jävlar, skrev och glömde. En stor, och nu har jag fått en film av A.O. Nu är det säkert en bild på en Nilbo. Ja, i sådana fall får du försöka lycka hos någon annan. Jag har sagt det här, min är 3 cm blå och stenhård. Fylld med lycka. Nej, men dit han inte når ditt spöttran. Varför är den här? Jag vill inte vara den här. Det här är Mystery Heroes. Datorn var det halv. Men vad fan är det för drev? När du dör så får du en ny gubb. Så länge du inte tar självmord, då får du samma gubb igen. Ni får ju sån healing så där damer äter. Marcus, tryck ut, tryck på skift framför dig. Jag hann inte dö. Nej. Du har nog dö. Du vet vart vi ska va? Dö, 80-80. Nu är jag d***n, pojker. Då säger vi inte. Nej, nej. Den där hudfärgshandikappade då. Jaha, sen jag fick och riffa den förbannade horfett b***laperska. Fan vad dålig du är då. Staffa. Ja, det är jag. Pil i bröst hade jag. Det är inte sämst. Du kunde ha haft några mycket sämre. Den klart min kuk i brunn mun. Hör du, Reaper. Helvete, sluta att attackera mig! Ta spotten när jag förbannar dig inte fint! Här kommer en jävla gris! Vadå? Vem då? Jag? Bäck. Nej. Vi ska inte defenda den här banan för det fixar inte ni. Vi tar en ny. Åh, oh, herregud. Nej, Magnus heter jag, men det fanns när jag. Och skrev och frågade för att ta ledigt. Ja, det här datumet vi har bokat upp. Ja, det gick bra. Och vilken tur för mig då? Jag vill ha sig monsterkuk och det lilla flekebarn. Det var ju Soldiers 76 som det var. Om det är någon som klagar in Lia. Då tar jag Semetra, ja. Hon är en riktig gudinna, hon. Ja, men hörru du, lilla flickebarn. Ska vi inte ha en tank och en healer? Vi behöver ha en healer, pojkar. En healer. Jag får ont när du pratar. Jag skrattar så mycket. Ja, men sätt mig på mute då. Jag gillar att skratta. Jag gillar att skratta, ja, det är ganska roligt att skratta, det är underhållande att skratta. Skrattar kan man göra, ja. Ja. Ska vi se vem som får första killen? Vem är du det, det här kommer jag få se när jag bara slänger upp dem och så bara går det och styr dem och wow, wow! Dumpa, dumpa, dumpa dig, dig! Midna tråder, tyst är i huset, tyst i huset. Barnen runkar, farmor sitter på susen. Fäcken. Jag är så duktig, Staffa, så det är nästan så jag blir stolt i könsorganen. Om du vill kan du tacka mig för den där. Knull mig mun då och kalla mig för Evert och säga att du älskar mig. Evert! Evert! Var din mun vill inte knull denna. Bättre med Nes Burn. Det måste du. När jag känner ett riktigt kärlek. Nej fan, jag kör healer nu då så händer det. Jag tror att jag måste muta och då får jag ont i magen. Tryck på mute då så hör du. Se inte fan, lillpejken. Det är inte lätt, det är svårt när man är liten och kåt. Nu fick du lite healing, Staffa. Tack mig för jag är bäst i världen.
Yeah, yeah, yeah. Jag heter Torsten Flink och jag tycker om att vara här idag. Och det är roligt det, och där dog han och där dog jag. Tralala, lalala. Jävla, jag får skjuta ihjäl mig själv. Platinum, din förbattade åderbrock. Ut med och skjut nu. Vilken jävla f***ing! Men knull, Evert! Knull, Evert, säger han. Men du vet vad vi gör! Jag vet, jag fick en idé! Tror jag säkert. Vänta här nu. Pung och åderbrock. Oj, det är doktorn. Ja, ja, doktorn är bäst. Livsgrop? Ja, jag tänkte att köra en kommens när man är... Men det är inte noga, man får inte för detta. Epic.